så djupt som. Okej, nu ska jag bara placera trappjävlarna. Det gick jättebra. Tänkte att vi kunde göra nerifrån för att det skulle vara lite lättare. Men det gick inte. Nej. För jag gör det tuffa sättet. Liksom att detta har lite trappnedsättningar liksom. Trappplaceringar. Trappan borde ju fortsätta ner hit, känner jag, rent spontant. Men det är ett uppdrag för en annan dag, känner jag också, rent spontant. Så vi springer upp och återgår till gruvan. Återigen ner i gruvan. Vi gör så här. Lite tunnantag. Okej. Fortsätt ner i gruvan. 1, 2. Bom, bom. 1, 2. Bom, bom. 1, 2. Slut på facklor. Men jag har fler. Bom, bom. 1, 2. Bom, bom. Så fortsätter vi. Jag höjer det rinnande vattnet. Jag måste vara nära. Det ska gå snabbt. Hälta järn. Då måste vi längre ner. Jag måste gå djupa. Into the caverns. Någon som käkar. 1, 2. Nu måste vi vara nära. Känner på mig. Och jag hör det också. Och jag hör ju fåren där ute. Jag kan höra det fria. Kommer. Håll ut. 1, 2. Där gick den sönder. Som tur har vi 4 till. Oj, ja. Förvånansvärt bra hur... Alltså det är förvånansvärt bra. Det är förvånansvärt hur bra den här stenen håller för att hugga i sten liksom. Den håller jävligt länge för att vara liksom, för att vara sten som hugger i sten. Ja, det borde gå sönder rätt snabbt. Eller? Varför går den andra stenen sönder till exempel? Man tänker borde vara 1-1 liksom. Men det är ändå skönt att det är som det. Synd och klaga liksom.
Åh, järn! Som jag har saknat dig. Järn. Det här menar jag järn. Jag tror inte vi kommer se Sorius någonsin igen. Jag tror jag grävde nära men inte tillräckligt. Nu är vi under marken istället. Nästa. Så det var jord först, men icke. Men icke. Det är natt ute. Vi fortsätter gräva. Tills det blir dag kanske. Jag högg två i rad någonstans. Ja, här. Jag tänkte väl. Det inte var tillräckligt högt. Ja, det är bara musiken som liksom någonting springer mot mig typ eller något. Där rökte den. Oj, här är en fladdermus. Vi kanske närmar oss en grotta. Det skulle vara nice. Blip, blip. Plock, plock. En, två, okej, nästa. Här är vi.
Postus pör nynna glatt när han pissar på sin katt. Wow. Det var läskigt ljud. Jag inte ur dubbelt va? Nej. Jag har fått i axeln här faktiskt. Min högra axel börjar få känna. Jag känner lite. Vi har hittat järn! Oh yeah baby! Good old iron. Jackpot! Oh! Pling pling, plong plong. Fylla hålet ordentligt ju. Nu ryker den va? Nu ryker den. Nej. Där är den borta. Nej. Nu försvann den. Nej. Där gick sönder. Ja. Precis som jag sa. Sista. Vi är på sista pickaxen. Kommer vi klara oss? Kommer vi hitta en grotta innan dess? Eller kommer vi bara fortsätta gräva i all evighet? Och behöva gå upp i skam. Utan att hitta en grotta. Gå upp igen. Börjar bli dag faktiskt. Perfekt. Det är en härlig syn när man går upp för grottan. Lite solljus. Pip, pip. Kom ut den lilla fucking fladdermusjävel då. Om du ska vara så kaxig. Har vi kräft upp eller? Ja, har vi. Om vi menar ju om min pickaxe såklart. Jag känner av det, det är inte skönt. Jag kanske får ta en breaker snart. Och vi har mycket sten, vi kan göra ett jävla fint torn. Oh, vi kan bygga loss kan vi. Hur är det man gör stone bricks nu igen? Är det, åh nej, det är slut. Det är slut. Hade vi ingen trä på oss, eller? Jo, det är klart vi hade det, mannen. Åh, den tog inte alls slut. Jag tänkte göra nya. Kommer något måste hitta. Och nu är det solljus. Nu är det dag. Härligt. Borde passa på att gå upp nu faktiskt innan det blir något. Igen. Nu när jag har alla råvaror på mig. Råvaror med typ 10 järn och typ 1000 sten. Jag har inte hittat ett jävla smack.
Jag har typ aldrig grävt så här mycket i Minecraft utan att hitta en grotta. På riktigt, det är sinnessjukt ju. Jag kommer hitta bedrock snart. Jag kan inte vara långt ifrån. En, två, bom, bom. Jag kan inte vara långt ifrån bedrock nu alltså. Kan inte vara det. I och för sig börjar jag uppe på ett berg, så jag menar. Vem vet. Där gick den sönder. Och då så går vi upp igen. Vi går upp och käkar på vägen. Nej, där ja. Åh, vad smajt. Åh. Sådär ja. Åh, oh, solljus! Åh! Oh. Fy fan, vilken jävla gruva. Det är långt ner alltså, jävla långt ner. Här är bara det rinnande vattnet tror jag, som vi hörde! Vi återvänder till högkvarteret. Nej, det här, vi kallar inte det här högkvarteret, för förra var högkvarteret. Det känns respektlöst för förra. Vi kallar det tornet. För det ska bli ett fint jävla torn alltså. Det är vad det ska bli. Jag kanske just nu funderar på, eftersom det är så smalt det jag har lagt det. Kanske timglasstruktur. I och för sig kan vi bygga ut det hitåt. Utnyttja. Okej. Okay. Gör så här. Slänger in stenen. Allt det här skräpet. Så gör vi så här. Vi kokar upp lite grejer. Bam! Okej, okay, vad kan man göra av sten? Kan man göra typ... Nej. Nej. En stentör. Nej. Och här. Cobblestone. Det gör vi. Jävlar, det gör vi. Det är lite snäsigt. Åh, nu har vi järn i det här dagen. Åh, vad just det var. En till, för jag funderar på att uppgradera trappan i framtiden till en 3 block bred trappa.
Man vill ha det säkert liksom, kommer jag. Och så lite staket runt gruvan också. Det blir jättefint ju. Ja. Där ja. Lo and behold, the groove. Huh? Snäsigt. Ja, vi går upp i basen i tornet. Återvänder och så tar vi en break helt enkelt. Så ses vi i nästa avsnitt. See you, suckers.